Välkommen till den här videon. I denna videon tänkte jag visa er min kvällsrutin. Det var väldigt länge sedan jag visade er en kvällsrutin, så detta är en lång väntad uppdaterad kvällsrutin. Så hoppas verkligen att du kommer att tycka om denna videon. Nu är klockan 16:45 och jag har precis slutat skolan. Jag slutar självklart skolan olika tider på olika dagar. Idag när jag spelar in denna videon så är det en torsdag, vilket betyder att jag kommer hem så här sent. Egentligen ska jag komma hem mycket senare, men vi fick sluta lite tidigare på lektionen. Så att nu är jag hemma 16:45 denna torsdagen. Det första jag gör när jag kommer hem är att byta kläder från mina skolkläder till mjukiskläder eller pyjamas. Eftersom att denna videon kommer att bli publicerad under min vlogmas 2021, så tänkte jag att jag skulle nu ta på en av mina julpyjamasar. Sådär ja, nu har jag fått på mig min julpyjamas. Så här ser pyjamasen ut. Den är röd på övertoppen och sen på the bottom så är det så här rutigt som är väldigt juligt. Och sen här så står det "Let's get cozy". Jag tycker den här är väldigt mysig och väldigt julig. Jag gillar verkligen denna pyjamasen. Nästa steg jag brukar göra när jag kommer hem från skolan är att fixa kaffe, för att jag brukar ha väldigt lite energi när jag kommer hem. Jag brukar vara väldigt trött och det är inte jättelämpligt att ta en powernap. När jag slutar tidigare så brukar jag dock ta en powernap innan jag dricker mitt kaffe. Men nu är klockan så mycket så det blir konstigt att göra båda. Så jag ska nu ta och fixa mig lite kaffe. Idag tänkte jag att jag skulle lyxa till lite med mitt kaffe. I vanliga fall brukar jag dricka vanlig kaffe med skummad mjölk. Så lyxigt har jag det, men vi har en mjölkskummare, så jag brukar alltid skumma min mjölk till mitt kaffe. Men idag tänkte jag skulle lyxa till lite, så jag tänkte att jag skulle dricka iskaffe med kolasås. Som jag gjort i några tidigare videos. Här har vi inte en sån där plastmugg som jag brukar använda i vanliga fall, så jag får ta ett riktigt glas här. Men sen börjar jag alltid med att fylla kolasås runt kanterna och i botten av glaset för att få karamellsmaken. När jag sen fått ut all kolasås som jag vill ha så lägger jag i isbitar i glaset. Jag brukar använda olika mycket isbitar, men nu känner jag för att lägga i 2 stycken isbitar i glaset. När jag fått i mina isbitar som jag vill ha så häller jag i kaffet i glaset. Till sist så häller jag i kaffegrädden i kaffet. Jag väljer att använda kaffegrädde istället för mjölk för att jag vill lyxa till lite och få godare smak. Jag tycker faktiskt att när man gör det så här med, när det redan är socker i med kolasåsen, så tycker det är godare att ta kaffegrädde. Det blir lite godare smak än om man använder vanlig mjölk. Så jag häller i så mycket kaffegrädde som jag vill ha i mitt glas och så att det inte går över. Men typ något sånt. Nu medan jag dricker mitt kaffe så ska jag gå till mitt skrivbord och göra lite läxor som jag har, så att jag får det färdigt tidigt på kvällen. Eller tidigt under kvällen. Klockan 18:30 och jag bestämt mig för att avsluta skrivandet
för idag. Jag fick väldigt mycket gjort och det är väldigt skönt. Nu i vanliga fall så brukar jag ta bort mitt smink, men eftersom att jag inte har något smink på mig så kommer jag bara fixa med min ansiktsrutin så att jag har det fixat så jag slipper göra det senare ikväll. Nu är jag i mitt badrum och tänkte göra min ansiktsrutin. Jag tänkte att jag skulle visa er lite snabbt vad min ansiktsrutin innehåller. När jag inte har smink på mig så börjar jag alltid med att rengöra mitt ansikte. Nu när jag har rengjort mitt ansikte så lägger jag på ansiktsvatten över hela ansiktet. Nu lägger jag på min nattkräm över hela mitt ansikte. Till sist så lägger jag på en produkt under mina ögon. Nu när jag fixar min ansiktsrutin så går jag tillbaka till mitt rum för att lägga på en produkt som jag lägger på mina ögonfransar och ögonbryn. Nu när jag är klar med min ansiktsrutin så tänkte jag börja med middagen. Jag är inte särskilt hungrig eftersom att jag nyligen drack kaffet. Men jag gillar verkligen inte att äta för sent och just nu är klockan 18.50, alltså snart 7, och jag tycker att det är en lagom tid att äta. Det tar ju som sagt lite tid för maten att bli färdig, så då hinner klockan bli lite mer. Så jag tänker att jag börjar med middagen nu. Jag tänkte äta makaroner. Den här var typ slut, så jag har 2 makaroner paket här med pesto, vad har vi? Pesto, och så brukar jag alltid blanda ut pesto med crème fraîche. Så jag tänkte helt enkelt göra pestopasta. En av mina favoriträtter, eller en av mina favoritenkla maträtter att göra. Ja, ni fattar vad jag menar. Jag älskar pestopasta, så nu tar vi och lagar pestopasta. Nu har jag precis käkat och jag tänkte ta och diska så jag slipper göra det imorgon eller senare ikväll. Jag vill bara få det överstökat så jag slipper göra det sen. Nu tänkte jag att jag skulle börja att redigera nästa veckas video. Denna veckas video är färdigredigerad, den är publicerad, eller den ligger på schemalagd. Men den är helt klar så jag behöver inte tänka på den. Det är väldigt skönt. Men jag tänkte att jag skulle börja med redigeringen på nästa veckas video. Så har jag det inte lika stressigt med redigeringen på den video inför nästa vecka.
Hey Google, put an alarm on at 7 a.m. There, your alarm set for tomorrow at 7 a.m. Nu precis när jag tänkte avsluta denna videon så blinkar mitt batteri rött på kameran, så det var en perfekt timing. Detta är vad jag gör efter skolan och på mina vardagskvällar. Nu när jag har avslutat denna videon så kommer jag bara lägga mig i säng, kolla på någon serie medan jag börjar bli trött för att sen lägga mig. Så det hände inget alls mer speciellt denna kvällen än att jag ska sova och kolla på någon serie för att bli trött. Så detta är min efterskolan kvällsrutin. Jag hoppas verkligen att du tyckte om denna uppdaterade videon. Om du gjorde det får du inte glömma att klicka på tummen upp, prenumerera på min kanal och klicka på klockan så att du får notis nästa gång jag släpper en ny video. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa Vlogmas-video.